glas i min första teckning. Och jobbar extremt hårt hela tiden för att se puckarna. Så att, bra start av Arvid i Färjestad målet. Murzacke hittar fin passning in till Hjalmarsson och över till Raymond. Ja, bara för att jag säger det så öppnar man upp då och släpper till det där. Men fint mål av Färjestad, eller Frölunda som utnyttjar det där läget på ett fint sätt. Det serveras ju klockrent där, så att, det är bara att sätta dit klubban. Vi ser ju passningen från Hjalmarsson. Den, ja, men, han tunnlar ju till och med Arnesson. Ja, det är ju ett klass framspelning där som... Ström är stark och håller puck, så det går viktiga sekunder och där kommer även målet från Karlsson. Man får strul när man ska försöka ta sig ur egen zon. Patrik Karlsson står helt rätt. Aj. Alls vad man hade väntat sig, hoppas i Färjestad-läget naturligtvis. Vi är ju rätt på väg att ta sig ut då. Kommer fel passningen och Karlsson kan enkelt lägga in den pucken. Lite otur också. Men det är ju Johan Sundström som gör väldigt mycket av förarbete och håller kvar. Absolut. Nu kommer läget för Viksten åt andra hållet som reducerar. Ja, det går undan. Viksten får ju en mycket fin passning serverad till sig och har ju inga problem att knäppa in den där pucken, så att den fina passningen som Olsson går bort sig helt på öppnar upp för Viksten. Vi var inne på det när vi har pratat här mellan matcherna att han gjorde ett väldigt bra jobb igår. Nu blir han även målskytt. Tiden hittar ut till Eriksson. Jakob Nilsson som hittar Eriksson och pucken studsar in i mål. Ja, man får ju säga att den här kedjan har spelat upp sig. Jakob Nilsson ligger bakom det där målet. Det är välförtjänt, måste jag säga. Går den in innan alla är framme där och försöker trycka på. Det är sen Eriksson i alla fall med det där avslutet. Och det är ju... Ja, det är svårt att se. Ja, det är nästan omöjligt. Det är någons klubba som är där. Ja. Rydal. Färjestad får inte riktigt tag i returen, men där kommer ju målet. Ja, skott på styrning. Rubin är inte jätteglad för att domaren dömer det där. Slutet från Johansson som vi ser där. Det är svårt att se vems klubbar det är som är högt upp. Och... Elliot för Sundström hittar till Sellgren och in i mål. Ja, det tar alltså 11 sekunder i powerplay så smäller det. Snabbt spel ut på vänsterkanten och avslut och i bortre. Ser här Jesper Sellgren som får iväg det där avslutet. Ser ut att vara styrning, va? Lite förbi pucken, förbi Eriksson. Berg hittar in i mål. Ja, påpassligt. En fräckis verkligen. Han chansar lite grann, petar in pucken och ibland är det så pass enkelt. Det gäller, Friberg uppfattar det där snabbt också, att det händer grejer där framför, så att han skickar bara in den. Friberg som alltså inte spelade matchen mot Leksand, men tillbaka. Ja, etablerar någonting här kanske.
Virtanen hittar över och avslut från Eriksson. Och då Sellgren som kan stänga igen den här matchen. Det krävs ju lite med det där prickskyttet. Ja, det såg nästan som att han hade ambitionen att bara skicka ner pucken där. Men nästan lite någon förmodligen kommer att ta dem till turneringsseger i, här i Strömstad. Det är ju Jesper Sellgren som hittar Widersen, får tillbaka den för ett sista läge. Som stoppas där. Och ja, men... Det blir ju en Frölunda-vinst. Det blir en, inte bara idag, utan det blir en turneringsvinst. Det blir ju det.